Allt är nu stilla och tyst. I den gamla kolfabriken utanför Kilafors i Hälsingland. I över 100 år har det här varit hjärtat av koltillverkning i Sverige. Kol som drev de stora svenska järnbruken. I slutet av andra världskriget var det som störst. Då var det över 400 personer anställda innanför fabriksgrindarna. Men nu har alla gått hem och allt är tyst. Tidigare hade kolmilor rykt ut i skogarna i århundraden. Men i början av 1900-talet växte planerna fram på en modern fabrik. Slutligen fann man ett ställe i Sibo utanför Kilafors. Här kom en fabrik att växa fram. En fabrik som betytt otroligt mycket för bygden och människorna här i generationer. Alla i bygden har en koppling till fabriken. Min koppling till fabriken startar med min farmors farfar, Kalle Svensson. Han var med från att fabriken byggdes tills pensionen på 1950-talet. Min farmor, Eivor, hade både sin pappa och farfar arbetandes på fabriken. Hon och hennes syskon växte upp precis utanför fabriksgrindarna i de arbetarbostäder fabriken ägde. Ja, för det första så bodde man ju i bostäder som tillhörde bolaget. Vi bodde när jag var liten, att jag var 6 år, på något som heter Raden. Det var fyra hus efter varann i en lång rad. Där bodde vi väl åtminstone, vi var fyra barn och så mamma och pappa. Tills när jag var 6 år så byggde man ett eget hus en liten bit bort. Så allt man gjorde liksom, det styrdes och ställdes ifrån det här bolaget som heter Skogens kol. Det började på morgonen med ett tjut vid 6:30-tiden, så den där fabriksvisslan gick. Då skulle jobbet börja. Det hördes ju allting. Det dunkade ju och for och det luktade och det var, det luktade Sibo. Det luktade kära, kol och allt det här. Det är liksom hämmar, tycker man, den där lukten. Allting kretsar ju runt fabriken. Alla människor som bodde där hade ju på något sätt anknytning till fabriken. Antingen jobbade de där eller också blev de försörjda genom den som jobbade där i familjen då. Det var ju fabriken som styrde liksom hela byns verksamhet. Alla människors liv där. Kalle Svensson var min farfar. Han jobbade ju där. Han var kranförare. Han en stor kran där uppe. Han hade ju mycket. Och han bodde i en av kasernerna här. Utav de där 3 som stod inte i raden utan där uppe. En av de där kasernerna. Så han jobbade ju där och pappa jobbade ju där. I Evald då. Och han tappade kära. Och kära tappade han. Jag kände mig när han kom hem och luktade kläderna. Luktade kära. Farsan jobbade på fabriken, farfar jobbade på fabriken, alla man kände jobbade på den där fabriken. Och det var ju mest karlarna som jobbade där. Mammorna var ju hemma och skötte hushållet. Ja, hur de fick det gå ihop vet inte, men de lånade väl mat av varandra när det var ont om det och så. Och man hjälptes åt ganska mycket. Men livet, det var liksom i Sibo hela tiden. Man höll sig där. Kalle Svensson, det var ju min farfar. Och han, honom avgudade jag ifrån första början. Han var ju väldigt vänlig, god människa. När det var deklarationsdags
kommer jag väldigt väl ihåg. Så då cyklade han omkring till människor som han då visste behövde hjälp med deklarationen. Man skrev folk och deklarera åt dem. Och han var ju en allt i allo, han kan man säga. Han hade mycket uppdrag. Och det var aldrig tal om att han skulle ha betalt för något sätt. Jag vill minnas att han sa till farmor vid ett tillfälle att de här människorna, de behöver den här hjälpen och mera det till, så. Sen var det liksom färdigdiskuterat om ersättning för det han gjorde då. Anledningen att man valde att anlägga fabriken i Sibo var läget vid Bergvikens strand, där flottningsved från norra Hälsingland och Härjedalen kom in längs Ljusnan. Här kunde man använda stambanan som transportled ut till järnbruken som gick på högvarv. Fabriken började att byggas 1906 och växte i rask takt. 4 kabelkranar byggdes, unika för sin tid. Endast på ett ställe tidigare hade liknande byggts. Från början stod alltså kolet, käran och ättikan i sin urform och susar i skogen. Från kolning kunde man även få fram stora mängder biprodukter som kära, ättika och bäck. Produkter som exporterades världen över. Affärsidén med Skogens kol, det var ju inte att man skulle göra vinster, utan det var ju det att man skulle få fram ett träkol som hade hög och jämn kvalitet till sina ägare, järnbruken. Och då var ju det att de skulle ju bara betala det kostnaden var egentligen. Så att det var inte någon strävan att man skulle tjäna jättemycket pengar. Strävan var ju att man skulle få fram stora volymer och förse sina järnverk med en bra produkt. Både farfar hade mycket med fackret. Pappa höll på med fackföreningen och sånt där. De hade en liten fackföreningsstuga. Så de hade fackföreningsmöten i då. Kunde få plats kanske 8-10 sittande personer, men ofta så stod de, var ju fler för det mesta på den där möten, så att de fick säkert plats till 30 personer också där inne. Vad som fick dem att trivas, tror jag, det var nog att de tyckte nog att det var ganska meningsfullt att jobba för att villkoren skulle bli bättre. Inte bara för dem själva utan för de andra. Det var ju med att förhandla om löner och sådär. Löner och villkor. Och... Hierarkin var ju väldigt klar och tydlig. Vem som bestämde i byn, det var ju disponenten. Och den som var exekutiv, det var ju ingenjören då. De som var baser, fanns ju några sådana där.
De fick julgranar hemkörda och de fick snön skottad utanför. Men det var ett ganska klassamhälle, det är det minsta man kan säga. Jag tror att totalt sett hade de ett bra förhållande med de anställda. Men det kan också vara så att engagemanget i föreningslivet från bolagets sida var ett sätt att få fokus på annat. På något sätt fanns det en trivsel med jobbet, för att det var ju också förknippat med trygghet. Från 1934 var arbetsmarknaden ganska normal. Ja, jag vill påstå att tiden fram till 1940 var en period i svenskt arbetsliv som en av de bästa i mitt 60-åriga arbetsliv. Hyfsat betalt, lugnt på arbetsmarknaden, gott om arbete, bra och billiga varor i lagom stort sortiment. Men ingenting får räcka för länge, så började det nya vansinnet på hösten 1939. Bara 20 år sedan det föregående. I och med krigsutbrottet blev ju SIBO på nytt intressant för landets beredskap. Järnbruken gick vid högvarv. Mycket gick på export i början, men i fråga om järn- och stålprodukter gick nog det mesta till vårt eget lands upprustning. Mellan 8 och 10 järnvägsvagnar fyllde den varje dag med träkol. Skogens kår tjänade mycket pengar under både första och andra världskriget. Det är tragiskt att krig kan vara så, men så är det väl idag också. Så att det var ju absolut den mest intensiva och största tiden under skogens gång. Det var nu efter kriget som det lät som mest i SIBO. Kol- och kärdoften låg tät över bygden. Tryggheten med en stor arbetsgivare, en stabil arbetsplats, var en självklarhet. Jag minns på morgonen när jag skulle få börja jobbet nere på skogens gård. Då fick man gå in på kontor och anmäla sig för förmannen då. Och då följde han med mig ut i berggården och visade vad jag skulle få för jobb då. Arbetet gick i skift dygnet runt. Man tog tillvara på allt som kunde utvinnas ur skogen. Kalle Svensson, min farmors farfar, arbetade som kranförare tills han var över 60. De sista åren innan pensionen arbetade han i vaktkuren i entrén till fabriken. Men tiderna förändrades. I slutet på 1950-talet började järnbruken att använda sig av effektivare metoder än träkol. Och då blev det ju så att man
behövde ju mindre råvara, man behövde mindre folk inom industrin, så långsamt men säkert så blev det ju mindre och mindre folk. Till slut kom beskedet att fabriken skulle läggas ner. De anställda blev erbjuden arbete på järnbrukens andra anläggningar. Många flyttade, hus lämnades och en gemenskap som funnits i över 50 år upphörde. Men då var det nog en svår period för dem allihopa, tror jag. Det måste det ha varit. Liksom har jobbat hela sitt liv och så bara lägger ner. Tänk dig själv, en sån stor verksamhet som helt plötsligt upphör. Hur kom det sig att du flyttade till Hofors då? Ja, det var inte jag själv som fick bestämma det. Det så kan jag sitta här nu och tala om. Jag var med hemma och såg att farsan och morsan var ju ganska chockade och undrade hur skulle det bli nu. Så vi var runt och tittade på lite ställen. Bland annat var de ner till Gävle, till Bommes och utåt Skutskär och tittade, kommer jag ihåg. Och jag ville inte krångla och flytta någonstans. Jag jobbade i Hofors 6 månader. Och det var inget vidare lovade jobb och det stod maskinerna tom, ingen folk. Och en hel del flyttade, de flesta till Hofors och Sandviken. Vi var de enda som flyttade till Avesta. De hade ju huset på Sibo som de hade byggt då. Och bara liksom lämna, men fanns det annars gå kvar, visste inte hur det skulle bli med Sibo heller. Nu överhuvudtaget skulle bli någonting mer där. Sommaren 1960. Då pappa och mamma sålde huset då till yngsta dottern. Då köpte vi Sune och jag huset då, på Sibo. Tyckte det gick mycket lättare. Annars var det väldigt svårt för dem att bara lämna huset så. De fann sig nog ganska väl till rätta. Och det är mycket då tack vare det här föreningslivet. Det kommer ganska snabbt in i facket där också. Det tog liksom epoken slut. Sen fortsatte väl fabriken då delvis i kommunens regi och delvis i G.A. Wengelins regi. Det som blev en orolig tid för många blev för vissa en nytändning. En av dem var Gustav Adolf Wengelin. Då sålde man hela den här anläggningen med fastigheter, alltså bostäder, skogar som fanns kvar och anläggningen i sig för 1 miljon till Hanebo kommun. Och det var ju en bra affär för Hanebo kommun för att de i sin tur då kunde sälja många av de här bostäderna till egna hem. Vi kan säga att anläggningen överlevde. Det var att G.A. kom in i bilden. För han var ju en som verkligen var framåt. Gustav var min far då, som han startade ett sågverk och han hade ett åkeri. Och sen började han med miler i skogen. Och anläggningen stod ju där. Och istället för att hålla på i skogen då, som de gjorde med bilar och folk får illa ute i skogen i vinter och kallt och eländigt, så var det bättre att köra industriellt. Då får han liksom hoppa på det. Det var ju G.A. som var en av de som liksom lyfte blicken och såg framåt, om man säger så.
Det kom faktiskt en kille från Värmland, tror jag han var från. Kom och ville att vi skulle packa grillkol. Och vi visste inte vad det var nästan, utan vi skulle packa i små påsar och man skulle sälja i butiker, rika butiker eller Konsum och sånt där. Och det gick igång lite och vi tänkte, ja, vi provar en vecka, någon månad. Men det rullade på. Mer och mer vart det. Och populära vart det med grillning. Så det började med grillning. Så Skogens Gård förändrade sig från tillverka träkol till industrin då till tillverka grillkol till konsument, kan man säga. Grillningen var ju inte stor i Sverige på 60-talet, men den blev i början, det var väl vi säger i början på 70 det liksom drog iväg. Och nu är den ju jättestor, grillningen. Du vet, nu grillar ju alla generationer, men när vi växte upp, föräldrarna, de visste ju inte så mycket om grillning. Hade de grillat en gång så var det mycket, men nu grillar ju alla flera gånger. Ja, en del grillar väl året om man säger så. Men redan då var det ju problem med lukten och med damm och sånt där. Men på den tiden var det ju inte så noga, kan man väl säga. Det som släpptes ut i sjön eller i dammen eller röken, utan det har blivit på senare tider. Gustav Adolf Engelin drev företaget fram till pensionsåldern, men sålde då vidare företaget. Men han var ju besviken han då när han sålde det. Han tyckte att det var ju synd att vi inte hade det vidare i familjen, men så är det. Trots flera ägarbyten så fortsatte verksamheten. Ny teknik gjorde att produktionen ökade, men med färre anställda. Men för dem som blev kvar blev arbetsmiljön bättre. I början av 1990-talet skärptes kraven på utsläppen från myndigheternas sida. Krav som skulle innebära stora investeringar för bolaget. Skogen har ju haft stora problem i många år med miljön. De har ju försökt verkligen faktiskt att investera och lagt ner väldigt mycket pengar i att förbättra. Och de har förbättrat mycket i luften och med damm och... Det får inte damma, det får inte bullra, du får inte släppa ut föroreningar i vattnet och så vidare. Och då blev det att man var tvungen att investera i olika anläggningar för att minska. Man fick sätta in mera filter. Det är för dyrt att göra en anläggning som inte släpper ut någonting. Den var ju tvungen att vara helt ren, det som gick ut. Det gick inte. Och då kom ju då import av träkol, alltså grillkol. Då ökar ju den väsentligt. För då bara, vi säger 50 mil österut i baltiska länderna och före detta öststaterna hade man en helt annan kostnadsbild både på råvaran och på personalkostnader. Så det var på det där de föll med. Investeringen skulle bli för dyr för att de skulle kunna räkna hem med. Sen har vi ju alltid importen att brottas med också. Eller jag importerar ju själv så att säga, men de hade ju importen då att brottas med. Det var helt enkelt billigare att tillverka kol på andra sidan Östersjön, där det råder andra krav på investeringar i miljön. En sak som kommer att leva vidare är själva namnet
skogens kol. Familjen Wengelin, Gustav Adolfs son Gunnar och hans söner har köpt rättigheterna att fortsätta sälja kol under namnet Skogens kol. Men det är inte kol från Sibo utan från andra sidan Östersjön som importeras. Nu är namnet tillbaka till familjen igen. Så nu är det ju tredje generationen då som fortsätter med koleri då. Eller inte med tillverkning utan med försäljning då. Vi har ett väldigt bra samarbete med fabriken i Polen. Så, om man ska spekulera, vad tror du Kalle och Eva hade sagt om det? Jag tror att de skulle bli uppriktigt sagt ledsna båda två när de tittar på den utvecklingen. Men samtidigt, de var ju också realister båda två, så att de skulle ändå ta det med lugn och sans, tror jag. Men en sorgsenhet tror jag definitivt de skulle känna. Nej, han skulle nog bli besviken, tror jag. Han har ju kämpat för den här fabriken mycket och att det skulle finnas för bygden och för att det skulle vara mycket för anställda. För att det skulle vara en levande bygd var han ju mycket för. Miljön har ju förändrats, det blir hårdare och till slut så går det ju inte längre. Det finns inte möjlighet att driva någonting som inte man får, va? Och då är det ju som det är. Det är bara att lägga ner. Men det är synd. Det är en anrik fabrik. De sista anställda gick hem hösten 2014 och en flera hundraårig epok med koltillverkning i Hälsingland har gått till graven. Nu är det svårt att föreställa sig ljudet av fabriksvisslan, 400 anställda, kranar som kör, hästars hovrar mot kullerstenar, ljugandet på rasterna och gnisslet av godståg som växlades in och fylldes med kol. Kvar finns doften av kol och kära och tystnaden.